En bra inledning här i Jönköping och ja, ni ser ut som att ni hade total kontroll på händelsen här i första perioden. Ni får tidigt baklängesmål, men ni nöter ändå på och får med er 1-1 in i paus. Vad händer sen? Jag tycker på något sätt, det kan ju låta konstigt, jag tycker, men på något sätt så tycker jag vår första period kostar oss matchen. Jag tycker att vi tappar lite grann av den där skärpan och ödmjukheten vi har till spelet från första perioden till andra perioden. Och vi inleder bra, men sen tycker jag att jag tycker inte vi åker lika mycket skridskor. Jag tycker inte vi är riktigt lika skarp i resten av matchen som vi var i första perioden. Så att någonstans så tappar vi. Det gick, jag ska inte säga att det gick lätt, för det låter helt fel, men vi fick väldigt mycket momentum och kunde styra matchen väldigt, väldigt bra. Och jag tycker vi blir lite bekväm. När man blir så bekväm, när du ser att det är på väg åt det hållet, är det lätt att vända det hos ett lag när man håller på att tappa det, så att säga? Nej, jag tycker vi redan mellan första och andra perioden pratar vi om det här, för att det är inget ovanligt scenario. Vi pratar om det just att hotet är om vi blir bekväm och inte gör samma jobb. Och jag tycker att vi blev det. Samtidigt som vi fick några utvisningar emot oss ganska tidigt i matchen, där tidigt i andra perioden, som gör att de får göra 2-1 på en av dem. Och sen får de göra 3-1 på en liten felbedömning av oss högt upp i banan. Så att, men jag tycker ändå där någonstans så, just i den perioden, precis innan målet, är vi ganska bra fortfarande. Men nej, vi faller på eget grepp idag. Och så har inte ni det flytet i ert powerplay som HV har. De trycker dit puckarna i sitt powerplay. De har 50%. Ja, jag tycker att vi slarvar lite grann på deras första mål. Jag tycker att vi släpper igenom pucken alldeles för enkelt över centrallinjen. Sen är det omöjligt för när kommer den igenom så lätt, så är det väldigt svårt för Oskar i målet att hinna göra något. Joe Valenos debut, det kändes lite grann som laget första perioden var bra, sen mattades av, fick jag känslan av i alla fall. Ja, men det tycker jag. Precis som jag egentligen hade förväntat mig. Jag diskuterade innan med Jeppe där hur mycket vi skulle göra i minuter, men det är lika bra att få en hel match på en gång, och jag tycker att mycket av det han gör är väldigt, väldigt rätt. En smart hockeyspelare. Du går ner på folk i tredje när ni får 4-2, så går du ner på tre kedjor. Men det blir inte riktigt den här effekten du önskar dig. Nej, jag tycker jag tror vi har sex avslut i sista perioden, och det är för lite för att jaga i, för att dels så skulle vi göra tre mål, och så att jag kände att nej, det fanns inte det drivet idag. Jag vet inte om det är för att vi har haft så lite matcher på slutet, så vi inte hade det matchtempot i oss. Så att, ingen aning, men vi räckte inte till idag. HV tycker jag vinner välförtjänt. Och Bryggman saknades. Kan du ge en kommentar kring vad det var som har hänt med honom? Nej, han kände av en lättare grej innan, och vi vågade inte riskera någonting, för det är lätt att det blir långvarigt. Så att, han är tillbaka på lördag.